mycket saker hur vår arbetsmarknad faktiskt fungerar. Men Stefan Löfven, då förstår jag inte varför man lägger förslag om att försvaga löntagarnas ställning på arbetsmarknaden. Gör det lättare att säga upp människor, då kommer dessa kvinnor som är utsatta på jobbet. Vi håller oss kvar där med sexuella övergrepp. Vad säger du, Jim Åkesson? Vad beror det på att våldtäkterna har ökat? En stor bidragande orsak är att vi har haft en väldigt stor invandring från delar av världen där värderingarna skiljer sig väldigt mycket åt från vad vi är vana vid i Sverige. Här i Sverige så kämpar vi för jämställdhet och här har vi lika rättigheter mellan män och kvinnor och det är någonting som omfattar de allra flesta här. Medan så ser det inte ut i hela världen även om vi vill tro det. Och det är så att människor byter inte värderingar bara för att de byter mark under fötterna. Och det är ett faktum som vi måste förhålla oss till, vilket jag är glad att fler här förstår. Men faktum är, Stefan Löfven, alltså det är 4 av 5 utländska våldtäktsmän som bor i Sverige slipper utvisning. 4 av 5. Varför ska vi behålla utländska våldtäktsmän i Sverige? Det är så nu reglerna idag i Sverige att den som döms för ett grovt brott kan också utvisas. Och det sker ju. Så det måste domstolarna för att avgöra. Men om du nu är så bekymrad över kvinnorna, Åkesson, varför vill du försämra löntagarnas ställning på arbetsmarknaden? Det här är allvarligt. Idag, jo, men du vill ju införa undantag för fem. Det innebär att på de allra flesta arbetsplatser i vårt land så kommer vem som helst att kunna bli uppsagd när som helst. Om du tror att det stärker dessa kvinnors situation... Och vad i hela tiden har det med våldtäkt och sexuella övergrepp att göra? Nu får du väl ändå försöka hålla dig lite till ämnet. Det finns många viktiga saker att diskutera. Och det är klart att kvinnors arbetsvillkor, till exempel i offentlig sektor, det är en viktig fråga. Där har vi massor med förslag för att förbättra arbetsvillkoren. Men nu pratar vi om sexuella övergrepp och våldtäkter. Och det är ett annat problem som inte hänger så mycket ihop med arbetsvillkoren på till exempel... Har du inte följt MeToo-debatten? Har du inte följt MeToo-debatten? Vad har den med det här att göra? Hur många är det inte på sina arbeten som är utsatta för både det ena och det andra? Vad har det med undantaget och turordningsreglerna att göra? Då är det viktigt att deras ställning stärks här. Och då ska man inte säga att man förändrar turordningsreglerna i lagen om anställningsskydd så att vem som helst kan bli uppsagd när som helst. Det stärker inte dessa kvinnor. Annie Lööf.